Jag är adopterad. De var inte mina föräldrar. Vad gäller saken? Min barndom. Vi måste göra någonting, Eskild. Vet ingenting. Jo, det gör han. Vet du vem Ylva var? Ja, det sägs ju att hon tappade förståndet när hon drog runt i skogarna med sin lilla flicka. Tror du att din dotter verkligen vill veta? Det här var så idiotiskt. Ja, jag förstår att det här måste vara en svår tid för dig. Men jag tror att du ska försöka lägga det här bakom dig. Vem är det? Jag tror att det kanske är min mamma. Jag förstår inte, vi kan prata med henne. Hon har ett fotografi. Ett fotografi? Av Ylva. Älskade Olof. Lova mig. Att sömningen dör med mig.